God morgon! Jag hoppas att ni alla kan höra idag. Vi har haft några tekniska fel redan, men jag kan se att det finns några som tittar på sändningen. Okej. Vi fokuserar idag på Hebreerbrevet kapitel 2, vers 5 till 18. Och vår fråga är du en sann människa? Är du en sann människa? Kanske du tänker, jag tror att jag är en sann människa. Men vad innebär det egentligen att vara sant mänsklig? Psalm 8 svarar på det. Och där upptäcker vi Guds riktning. Skaparens riktning för vad det innebär att vara sant mänsklig. Det talar om en relation. Att vara sant mänsklig i relation till Gud. Guds kärlek gentemot oss och vår tillbedjan av honom, av Herren. Och det talar om att styra. Sann mänsklighet som styr på ett rätt sätt under Guds perfekta styre. Det är en bild av härlighet och ära, av vila i relation till Gud och under Guds perfekta styre. Det är en glimt av mänskligheten skapad efter Guds bild, Guds avbild i den värld som fanns. Men självklart är det inte hur det är idag, i den värld som finns, som vi befinner oss i. Vi har avvisat relationen till Gud och gjort uppror mot hans styre. Synd fördärvar våra relationer och förstör vårt styre. Som i slutänden leder till döden. Ja, vi är fortfarande mänskliga. Men härligheten och äran har skadats. Tänk på min bil. Det var så härlig. Tills den attackerades, kanske man kan säga, av en pelare på en parkering i Bergsjön faktiskt. Och ja, det var faktiskt jag som körde bilen. Men den är fortfarande en bil. Men nu har dess härlighet skadats. Och den måste återställas. Och bilen kommer faktiskt återställas på bilverkstaden imorgon. Men det gäller den värld som finns. När det gäller den värld som finns, finns det också goda nyheter. Eftersom Bibeln berättar om den kommande världen. Och Hebreerbrevet riktar vår kompass på den kommande världen. En ännu bättre värld än den värld som fanns. Eftersom den kommande världen kommer att vara för evigt. Med en härlighet som aldrig kan förstöras. Men de dåliga nyheterna är att om vi inte återställs till att vara sant mänsklig kan vi inte komma in i den kommande världen. Vi kan varken komma in i Guds vila
eller komma undan Guds vrede. Och det är därför vi behöver Jesus. Det är därför vi inte ska släppa Jesus. Och det är precis anledningen till att detta predikobrevet, Hebreerbrevet, skrevs till kristna som verkar bli frestade och riskerar att släppa Jesus. Eftersom bara Jesus kan återställa oss till att vara sant mänsklig. Bara Jesus kan återställa oss till att vara sant mänsklig. Kapitel 1 och 2 sammanfattar hur han gör det och varför vi behöver honom så mycket. Budskapet är tydligt. Släpp inte Jesus eftersom Jesus är Gud. Jesus blev människa. Och utan Jesus kan vi varken komma in i Guds vila eller komma undan Guds vrede. Tänk på den nya Hisingsbron och dessa jättepelare. Utan båda sidor kan plattformen i mitten inte höjas för att låta ett fartyg passera. Och här i Hebreerbrevet finns två jättepelare i kapitel 1 och 2. På ena sidan, kapitel 1, vers 4-14, Jesus är Gud. Han är högre än änglarna. På andra sidan, kapitel 2, vers 5-18, Jesus blev människa. Han blev lägre än änglarna. Men utan både, utan den här Gud-mannen, kapitel 2, vers 1-4, utan Jesus kan vi varken komma in i Guds vila eller komma undan Guds vrede. Förra gången fokuserade vi på ena sidan. Jesus är Gud. Han är högre än änglarna. Han är Guds sonen. Han är Gud kungen. Han är Gud frälsaren. Nästa gång kommer vi att fokusera på varningen och uppmaningen i mitten. Kapitel 2, vers 1-4. Men idag är vår huvudfokus på den andra sidan som vi behöver lika mycket. Jesus blev människa. Han blev lägre än änglarna för att uppenbara Gud för oss. För att befria oss från slaveri. Och för att återställa oss till härlighet. Så vi läser Hebreerbrevet kapitel 2, vers 5-18. Det här är Guds ord. Det är inte under änglar han har lagt den kommande världen som vi talar om. På ett ställe har någon vittnat. Var det då en människa att du tänker på henne? Eller en människoson? Att du tar hand om honom. En liten tid lät du honom vara lägre än änglarna. Med härlighet och ära krönte du honom. Allt lade du under hans fötter. När han lade allt under honom utelämnade han inget. Allt skulle vara lagt under honom. Än ser vi inte att allt är lagt under honom. Men vi ser Jesus som en liten tid var lägre än änglarna. Nu krönt med härlighet och ära därför att han led döden.
genom Guds nåd skulle han smaka döden i alla ställen. För när Gud, för vilken och genom vilken allt är till, skulle föra många söner till härlighet, måste han genom lidande fullkomna honom som för dem till frälsning. Jesus som helgar och de som helgas har alla en samma far. Därför skäms han inte för att kalla dem bröder när han säger: jag ska förkunna ditt namn för mina bröder. Mitt i församlingen ska jag lovsjunga dig. Han säger också: jag ska förtrösta på honom. Och dessutom: se, här är jag och barnen som Gud har gett mig. När nu barnen hade fått del av kött och blod, tog han själv på liknande sätt del av detta, för att genom sin död göra den maktlös som hade makt över döden, alltså djävulen, och befria alla dem som av rädsla för döden levt i slaveri hela sitt liv. Det är ju inte änglar han tar sig an, utan Abrahams barn. Därför måste han bli lik sina bröder i allt, för att bli en barmhärtig och trogen överste präst inför Gud och sona folkets synder, genom att han själv har fått lida och blivit frestad, kan han hjälpa dem som frestas. Amen. Så efter vers 5 har riktat vår uppmärksamhet mot den kommande världen och mot honom som kommer regera överallt, går vi i vers 6-8 tillbaka till psalm 8, till Guds riktning för vad det innebär att vara sant mänsklig i den värld som fanns. Sen får vi en påminnelse i slutet av vers 8 om att något har gått fel med denna mänsklighet i den värld som finns, som vi lever i nu. Och sen vers 9-18, det är Guds plan för människans frälsning. Hur han uppenbarar och befriar och återställer genom Jesus, så att vi båda kan komma in i Guds vila och komma undan Guds vrede. Jesus blev människa. Han blev lägre än änglarna för att uppenbara Gud för oss. Att göra honom känd för oss, för att befria oss från slaveri och för att återställa oss till härlighet. I vers 9-10 upptäcker vi att psalm 8 visar inte bara vem vi var, utan vem Jesus blev för att återställa oss. Vi ser Jesus som en liten tid var lägre än änglarna. Jesus blev människa. Han blev lägre än änglarna. Den som verkligen var och är Gud. Vers 10, genom vilken allt är till. Han blev verkligen man. Vers 11, vår broder. Vers 14, vårt kött och blod. Vers 17, lik sina bröder i allt. Den gudomliga människosonen blev en människa. Så att
så att precis som han skulle bli krönt med härlighet och ära därför att han led döden genom att smaka döden för oss, då skulle han, vers 10, föra många söner, hans bröder och syster av nåd genom tro, för att föra många söner till härlighet. Han är trons upphovsman, vers 10. Han är vår frälsningsledare. Tänk på Mose som ledare för Guds folk i andra Moseboken. Han lämnade palatset för att identifiera sig med sina bröder, för att bli en av dem. Han gjorde Gud känd för dem och han ledde dem ut ur slaveri till Guds land, Guds vila, genom lidande till en återställd härlighet. Men tyvärr misslyckades de i öknen och den generationen kom inte in i Guds vila. Men som vi upptäcker i Hebreerbrevet, Jesus är en bättre Mose. Han är ledaren för Abrahams sanna barn, för alla som genom tro är i honom. Och Jesus faktiskt är först och främst Abrahams sanna barn. Tänk på det. Han lämnade himlen för att identifiera sig med sina bröder, för att bli en av oss, för att uppenbara Gud för oss, för att befria oss från slaveri och för att återställa oss till härlighet genom lidande till härlighet. Och han leder oss in i Guds vila, tillbaka till relationen med Gud, under hans perfekta styre, nu i Jesus och en dag fullkomlig och för alltid med honom i den kommande världen. Så för det första, Jesus blev människa. Han blev lägre än änglarna för att uppenbara Gud för oss. Vers 11-13. Jesus blev människa för att uppenbara Gud för oss. Ja, som vi märkte förra gången, är det bara Gud som kunde göra Gud känd för oss. Och han är Guds sonen, Gud kungen, Gud frälsaren. Men ändå är det som en man, en sann människa, att Jesus på det mest underbara sätt personligen uppenbarar Gud till oss. Jag har precis skickat min mamma ett julkort och en julklapp. Och vad trevligt att ta emot sådana grejer. Men är det inte ännu mer underbart att ta emot en person? Jesus blev en av oss. Jesus blev en av oss för att uppenbara Gud till oss. Vers 11 säger att han inte skäms för att kalla dem bröder när han säger: jag ska förkunna ditt namn för mina bröder. Mitt i församlingen ska jag lovsjunga dig. Och i själva verket pekar citaten i vers 11-13 på Jesus i hans liv, död och uppståndelse, när han personligen uppenbarar Gud
till oss. Precis som i tabernaklet. Det var mitt i Guds folk, i öknen, i Gamla testamentet. Tabernaklet var mitt i församlingen. Och precis som tabernaklet var mitt i Guds folk, då kom Jesus för att bo bland oss. För att bli ett tabernakel där vi verkligen möter Gud. Och han är fortfarande bland oss idag. Genom sitt ord och sin ande. Han personligen uppenbarar Gud till oss. Och han leder oss i tillbedjan, i tro och lydnad. Mitt i församlingen. Det är precis det som vi ser i uppenbarelseboken. Han som vandrar bland de sju ljusstakarna. Jesus mitt i församlingen för att göra Gud känd. Wow! Hur underbart, hur dyrbart är det inte när vi får samlas? Och det är det som vi saknar så mycket just nu. Och vi verkligen längtar efter det. Att träffa tillsammans med Jesus mitt i församlingen. Hans ord, hans ande. När han gör Gud känd för oss. Hur underbart och personligt det är att Jesus blev människa för att uppenbara Gud för oss. Sen för det andra, Jesus blev människa för att befria oss från slaveri, vers 14 och 15. Jesus blev människa för att befria oss från slaveri. När nu barnen hade fått del av kött och blod, tog han själv på liknande sätt del av detta. För att genom sin död göra den maktlös som hade makt över döden, alltså djävulen. Och befria alla dem som av rädsla för döden levt i slaveri hela sitt liv. I den värld som finns, genom rädsla av döden, lever vi i ett slags slaveri. Rädsla för ålderdomen är rädsla för döden. Rädsla för sjukdom är rädsla för döden. Och så gör vi allt möjligt för att fortsätta leva i nuet. Och samtidigt att försöka glömma bort döden. För att få allt ur livet vi kan. För att försöka finna vår betydelse, vår värdighet. Vår tillfredsställelse i nuet. Men synd fördärvar. Och i slutänden leder den till döden. Den eviga döden. Men Jesus blev människa för att befria oss. Från denna slaveri. I vårt ställe dog han. Och sen uppstod han. För att göra den maktlös. Som hade makt över döden. Alltså djävulen. Och befria alla dem. Som av rädsla för döden. Levt i slaveri hela sitt liv. Och så om du är hans broder,
en son genom tro i sonen, så är du befriad från denna rädsla för att säga nej till synd. Satan kan inte kontrollera dig med rädsla för döden. Och så är du befriad. Nu vill du leva för Jesus. Leva ditt liv till Jesu ära. Eftersom du vet att han har befriat dig från detta slaveri av rädsla för döden. Till livet. Befriat till livet. Nu och i den kommande världen. Döden är uppslukad i seger. Du död, var är din seger? Och sen slutligen, Jesus blev människa för att återställa oss till härlighet. Jesus blev människa för att återställa oss till härlighet. Vers 16 till 18. Det är synd som skadar härligheten. Det är synd som håller oss borta från Guds vila och håller oss under Guds vrede. Och vi kan inte lösa problemet. Vi behöver Jesus. Vi behöver Jesus som en människa att lösa problemet åt oss. Och det gör han. Vers 16. Det är ju inte änglar han tar sig an, utan Abrahams barn. Därför måste han bli lik sina bröder i allt. Jesus blev människa för att ta an sig Abrahams barn. Alla som genom tro är i honom. Han tar hand om vår synd för att återställa oss till härlighet. Och han gör det som en människa. Han gör det på två sätt. För det första, han försonar våra synder. Han försonar våra synder. Han blev människa för att bli en barmhärtig och trogen överste präst inför Gud och sona, på engelska, make propitiation for folkets synder. På korset, i vårt ställe, tog han på sig vår synd. Och Guds vrede som vi förtjänar vändes bort från oss och föll på honom. Och han tog allt. Han uppfyllde Guds rättvisa krav på dom. Han uppslukade straffet. Han smakade bägaren av Guds vrede och han drack allt. Allt för oss. Han är inte bara prästen som gör det perfekta offret, utan han själv är det perfekta, vred, uppslukande offret. Och vet du vad allt detta betyder? Jo, det betyder att om vi genom tro är i honom, så är vi inte längre under Guds vrede, eftersom det var vår
det var som en människa i vårt ställe att han gjorde allt. So no condemnation, now I dread. Jesus har tagit allt. Han försonar våra synder. Och sen för det andra, han helgar oss från våra synder. Han helgar oss från våra synder. Vers 18. Genom att han själv har fått lida och blivit frestad, kan han hjälpa dem som frestas. Precis som vår frälsnings upphovsman fullkomnades genom lidande, genom varje frestelse, för att bevisa att han var helig och rättfärdig, och så var han perfekt kvalificerad att ta hand om vår synd. Och så när vi blir frestade, då vet han hur det känns. Och han har medlidande med oss. Och han kan styrka och hjälpa oss att följa honom. Och att säga nej till synd. Och steg för steg gör han också oss heliga. Steg för steg återställer han oss till Guds avbild, till den sanna mänskligheten, så som Gud hade tänkt oss att vi skulle vara. Och en dag kommer vi att återställas fullständigt och för alltid till härlighet, den sanna mänsklighetens härlighet. Vi kommer att krönas med härlighet och ära, så att vi verkligen kan återspegla hans härlighet för all evighet. Så är du en sann människa. Bara Jesus kan återställa oss till den sanna mänskligheten. Och hur mycket vi behöver honom. Vi verkligen, verkligen behöver honom. Så släpp inte Jesus. Släpp inte Jesus, eftersom Jesus är Gud. Han är högre än änglarna. Jesus blev människa. Han blev lägre än änglarna. För att uppenbara Gud för oss. För att befria oss från slaveri. Och för att återställa oss till härlighet. Alltså utan Jesus. Utan Jesus som är Gud. Som blev människa, den Gudmannen, utan Jesus kan vi varken komma in i Guds vila eller komma undan Guds vrede. Låt oss be. Fader, vi tackar dig för Jesus. Tack att han blev människa.
Tack att han har uppenbarat dig för oss. Han gör dig känd på ett underbart och personligt sätt. Tack att han har befriat oss från rädsla av döden. Vi behöver inte vara rädd av döden. Tack att Jesus har besegrat döden. Vi kan säga nej till synd och leva för dig. Tack för din underbara frälsningsplan för att återställa oss till härlighet i relation till dig och under din perfekta styre. Hjälp oss att hålla fast till Jesus, att älska honom, att lära känna honom mer och mer. I Jesu namn. Amen.